heter Vincent Bodin, är 26 år gammal och kommer från Sundsvall och går just nu bibelskola på Götabro, lärjungaskolan. Och ja, men jag mår väldigt bra just nu, men det gjorde jag inte för, ja, men för bara 2 år sedan liksom. Innan 2021 så levde jag ett ganska jobbigt liv, eller väldigt jobbigt liv, med mycket psykisk ohälsa och även fysisk ohälsa. Men ja, framförallt mycket depression och ångest och ja, men självhat liksom. Och ja, men i oktober 2021, vilket i, ja, men nu när vi spelar in det här är lite mer än 2 år sedan, så hamnade jag på sjukhus efter mitt 4:e suicidförsök. Och ja, via tabletter liksom. Det var en överdos av, ja, men mediciner som jag hade utskrivit. Antidepressiva och ångestdämpande och ja, men även sömntabletter som jag levde under de här åren mellan 2018 till 2021. Och jag kände att det blev aldrig liksom bättre. Jag mådde nästan bara sämre av medicinerna. Och ja, men det jag fick från vården liksom, när jag pratade med dem på MPF och så, var att, ja, men att jag skulle testa nya mediciner och byta medicin och att det skulle kännas bättre. Men det blev aldrig bättre. Så ja, som sagt, jag hamnade på sjukhus efter mitt 4:e suicidförsök och ja, kroppen blev väldigt skadad av den här överdosen. Och ja, men jag tappade känseln i större delen av kroppen och ja, men totalt så låg jag där inne på sjukhuset och sen på psykiatrin i en månad. Och ja, man låg där, kunde knappt röra sig, liksom fick hjälp att gå på toaletten och ja, hade så här kateter för att gå på toa och ja, men fick bli skjutsad i rullstol och allt möjligt. Men när jag låg där så fick jag besök av min mamma som hade varit i min lägenhet innan och ja, men hämtade lite kläder och sånt som jag behövde ha på sjukhuset. Och då tog hon även med sig en bok som jag håller i handen här, Boken om hopp. Och läste den och blev väldigt inspirerad av alla så här livshistorier om människor som har blivit frälst och kommit till tro och ja, men andra som har levt samma som mig ungefär i kriminalitet och ja, missbruk och psykisk ohälsa. Och ja, men blev väldigt inspirerad och bestämde mig för att ge en chans. Och jag kommer ihåg att jag även bad en bön när jag låg där. Och fick någonstans en insikt att jag skulle, ja, men när jag hade blivit utskriven på sjukhuset, att jag inte skulle och återgå till medicinerna utan lita på Gud istället. Och så jag, ja, men när jag blev utskriven i november 2021 så hade jag väl bestämt att jag skulle söka mig till en kyrka liksom och ge Jesus en chans. Vilket jag gjorde i januari 2022. Så fick jag kontakt med Pingstkyrkan i Sundsvall och i februari så gick jag på min första gudstjänst. Och efter det så har mitt liv verkligen varit helt förändrat. Min första gudstjänst var 13 februari 2022 och ja, det går verkligen inte att beskriva riktigt vad som har hänt efter det. Jag blev befriad från så mycket. Jag märkte bara efter några veckor att ja, men jag fick fått så mycket nya vänner och gått alfakurs och så märkte jag att något hade förändrats verkligen, att jag inte längre var deprimerad, inte längre hade ångest, jag hade även mycket sömnproblem innan som helt plötsligt inte fanns längre. Och det var så otroligt. Och sen det, ja, jag har varit i stort sett fri från det här i ja, 1,5 år nu, eller 2 år snart. Och under de här 2 åren som frälst så har jag fått vara med så mycket. Dröjde bara till maj 2022 så döpte jag mig tillsammans med 2 vänner från Alfa-kursen och ja, jag har lärt känna så mycket vänner och sån gemenskap och har fått växa i min tro helt enkelt. Och ja, nu sen i augusti 2023 så går jag bibelskola tillsammans med en massa fantastiska klasskompisar som jag trivs jättebra i. Det finns så mycket att berätta egentligen, men ja, jag är väldigt tacksam för vad den här boken har gjort för mitt liv. Hade jag inte läst den så hade jag nog aldrig suttit här idag.
Tack.